testa? Ja, lite pirrigt. Mm. Ja, jag använder alltid trestegsmetoden snurra, tryck, vinka när jag ska lära mig något nytt. Men alltså, det är inte något konstigt. Nej, jag får visa. Utan... Nej, men alltså, det är skitenkelt. Men det är, alltså till exempel så här, som Zambia har ingen egen kuststräcka. Nej. Snurra, vinka, tryck, körde ja. Du. Ja. Och, alltså, så jag kommer ihåg det nu, för det är alltid. Hur vet du att det här fungerar? Det är så jag lär mig allting som jag kan. Blir det inte väldigt många snurrningar en dag av nya erfarenheter? Ja, jag kan göra det inne i huvudet också om jag känner det. Hur ser det ut då? Gör det tyst inuti huvudet en gång och så tittar jag alla måste efter. Ha, måste ju få ja, men du ska något... få lära dig någon ny sak här nu. Ja. Vad ska vi ta nu då? Gustav Vasa avled 1560. Ja, det är svårt att inte vinka. Alltså, ja, vinka jag förstår. Men såg ni den här skyn som drog över hans ansikte när han tänkte på snurren? Såg ni den? Den är jäkligt spännande. Ja. Ja. Bra. Och nu kommer jag ihåg det ju. Ja.